jag började när jag byggde bana 71-72. Jag har varit med runt omkring i latin och det är gruset jag har skött de sista åren. Är du med en person som har hängt med längst eller? Nej, vi är ju ett gäng som har varit ungefär lika länge, 6-7 stycken. Ni är både pionjärer och veteraner. Ja, kan man säga. Vad är det som driver er då år efter år? Ja, det är ju intresset och klubben givetvis. Sen sammanhållningen som är, det finns ju inte bättre. Hur känner du idag? Ja, det är stort. Jävligt stort. Och sen att det är inga smålandslag är med. Det är det jag tycker jag är 100. Fribiljetter, förköp, gå längst ner. Är det ingen ordning på Speedway-publiken? Nej, det är lite dåligt verkar det idag. Men det kanske är många nya som är här för första gången. Du får styra upp dem. Ja, jag gör så gott jag kan. Ja, här står jag med en världsmästare. Vad säger vi, Greg? Redan världsmästare och då är inte säsongen slut än. Nej, det känns kanonbra. För mig det är svårt att berätta exakt för att det bara kommer in mer och mer varje dag. Men idag känns jättebra. Fokus inför matchen mot Indianerna, hur känns det? Ja, det känns bra för att jag vet att vi måste fortsätta. Det är ingen fest just nu, så två viktigt tävlingar nu. Men vi är laddade. Vad tror du? Blir det guld till Sverige? Eller lite guld till Motala? Till Sverige också, ja. För mig det känns att vi kan ta det. Men jag säger ingenting just nu. Men jag är jättekonfident. Det känns kanon när vi väntar på länge. Varför hamnar guldet i Motala? Jag tror att Indianerna har haft lite tur tycker jag på vägen. De har vunnit vissa matcher som de kanske inte borde ha vunnit, samtidigt som Piraterna har jobbat sig ihop då. Jag tror vi har ett mer sammansvetsat gäng. Men det blir en tuff strid både här och i Kumla. Mycket tuff. Kan tänka mig 4-6 poäng. Någon har sagt till mig att det är i antal personer som jobbar Motalas fjärde största företag. Så det är lite grann att hålla ihop. Men det är jättekul. Så vad blir matchresultatet? Final 1 så tror jag vi åker härifrån med minst 10 pinnar plus. Och final 2? Där tar vi ju SM-tecknet. Det här då, det är livet! Ja, lagledare Dall Andersson, vad säger vi? Det är SM-final 2011. Riktigt kul. Två topplag som möts. Kunde inte bli bättre för att möta Piraterna i final. Jag tror de känner likadant som jag gör och är skitkul. Oh!
Gul, röd, vit. Gul, röd, vit. Gul, röd och vit. Två poängaren till Greg Hancock. Sista pinnen ger vi till Bjarne Pedersen. Och då har vi en ställning i paus som betyder 34 för hemmalaget Piraterna. Och gästerna, Indianerna, 26. 8 poäng har vi upp i paus. Kvällen med 51-39. Stefan, hur nöjd och besviken är du? Klart jag måste vara nöjd med 12 poängs vinst. Alltså det är sjukt bra, men jag menar det känns det sista hitet för mättan där. Och nej, men alltså 12 poäng, någon sagt 12 poäng innan tävling, så jag var skitnöjd. Men det här som Greg och Jonas att de totalmissar sista hitet, det tror jag vi har nytta av imorgon och får in det imorgon istället. Det känns ju lite grann som grabbarna under prisutdelningen här nu är lite smått besvikna, de vill ha mer. Ja, alltså det sista hitet, det tog lite musten av hela kvällen. Att vi, men både Jonas och Greg vet om att det var ett hit som vi skulle ha med i det. Men jag vet inte, skitsamma. Nu är det 12 poäng, nu är det nerv. Jag tror tv, alla liksom tycker att nu är det fortfarande nerv i skiten. Och då, fy fan, imorgon smäller det. Depån. Greg Hancock värmer. Maciej Janowski värmer. Indianerna måste vara taggade nu efter det som hände igår. Ja, det är det vi måste se upp med i början av tävlingen nu, så att det inte blir som när vi kör mot Vetlanda, att de kommer och bara pang, pang, pang. Det är jag lite rädd för faktiskt. Att, men vi ska hålla i, och det är 15 hit, precis som du sa. 15 hit idag, det var 15 igår, va? Men nej, det känns bra. Vad är nyckeln för att Indianerna ska vända 12 poäng mot Piraterna? Ja, nyckeln är att vi tar över matchen från början. Vi har hämtat kraft där snabbt och får lite press på Piraterna och nerver där. Och ska det här gå vägen. Det går lite segt tycker jag, men det är inte riktigt samma som det var igår hemma på Dunterberget. Men jag tror att det kommer att vända. Tio körda hit på Sanna Heds motorstadion i Kumla. Piraterna. Minus 12. Vi har lika ställning efter 25 hit utav SM-finalen 2011.
Det är Jonas Davidsson, det är Greg Hancock som levererar. Vi har haft ett snack nu och försöker få igång ett par killar till. Det är inte för många som inte tar poäng, va, och vi har lite problem på banan. Är det så att era inställningar har varit avgörande så här långt? Absolut, jag menar det är hemmabana. Det är samma som när vi åker till Motala. Det är nu det börjar bli match. Nu har Piraterna hittat inställningar på sina hojar. Jag tror att det blir tuffa hit framöver. I andra reservhitet när Danne lurar in Pedersen i tejpen och 5-1 där och sen hänger vi bara. Helt sjuk. To finish the way we finish now, it's you know, it's like a dream come true for everybody. So we're gonna run this one all through the night.